12.04 i matte 1b, 12.06 i matte 1a gul och 12.07 i matte 1a röd. Beräkna. Ska vi börja med A? 3 subtraherar med 5. Vi går till vänster. Så hamnar vi i negativ 2. 3 steg till vänster. Så om det här är 3. 5 steg till vänster. Så hamnar vi i 2. B. Negativ 3 subtraherar med negativ 5. Så om det här är negativ 3. Sen går vi 5 steg till vänster så hamnar vi i negativ 8. C. Negativ 3 är därmed 5. Det är samma här men den här gången går vi till höger 5 steg så hamnar vi i positiv 2. Och D. Har vi negativ 8 är därmed 2. Om det här är negativ 8. Adderar med 2 betyder vi ska ha 2 steg till höger så vi hamnar vi i negativ 6. E, 2 subtraherar med 8, har vi här 2, men vi ska gå 8 steg till vänster så hamnar vi i negativ 6 också. F, säger F. Negativ 8 subtraherar med negativ 2. Så här är negativ 8 subtraherar med 2. Förlåt. Så det betyder att vi går vänster istället 2 steg så blir det. Så hamnar vi i negativ 10.